panege fotbollen, Raja Laxå till Chup Chup. In i straffområdet startar flera av Turabab. Marinho vänder mot Chup Chup som spelar fram till Raja Laxå. Raja Laxå nära. Bra agerat ifrån Mattsson i målet. Raja Laxå. Fint spelat Chup Chup. Chup Chup. Inlägg RF sida. Chup Chup. Raja Laxå. Lundgren mot till Chup Chup. Raja Laxå. Hörna och Tyraberg med Chup Chup kliver fram. Han med sig Olle Karlsson. Chup Chup. Sköld. Lundgren. Bra spelare där. Boll för Skrabb. Sköld. Tillbaks till Skrabb. Lundgren, skottläge. Skjuter. Boaki. Boaki, nytt inlägg. Som hamnar hos Chup Chup. Sköld. Tar sig in i straffområdet men bollen når inte fram till Raja Laxå som jobbar hårt. Nytt inlägg och vänta. Borta försvaret. Chup Chup. Till Da Silva. Raja Laxå skarvar ner. Undan ifrån Nilsson. Men inte bättre än att Chup Chup får tag i bollen. Chup Chup skjuter. Det är det första. Chup Chup. Chup Chup. Krabb i närkamp. Marinho. Fin vändning av Marinho mot Chup Chup. Chup Chup som tar sig förbi Ramnaland. Chup Chup. Och gör det där riktigt, riktigt bra. Snett inhåll bakåt. Och när Chup Chup rensar undan. Men som sagt var, sista blev det riktigt farligt. Den här gången är det variant till Chup Chup. Chup Chup. Skjuter straff. Skrabb. Chup Chup. Raja Laxå. Inlägg. Unge Simon Skrabb. Hurvida han ska få ett nytt kontrakt. Simon Skrabb. Som har varit Degerfors. Karlsson. Tappar bollen, Raja Laxå, Marinho. Lundgren till Raja Laxå. Fint spelat av Åtvid. Chup Chup. Arif ställer boll för Ismail. Lundgren till Chup Chup, Raja Laxå. Chup Chup, skjuter Lundgren. Raja Laxå. Ytterst nära för en liten stund sedan alltså att åka på till 2-0. Bollen i ribban. Slarvigt spelat Lundgren. Chup Chup. Vilken ner mot dörren, flagga farligt inspel. Där borde kanske Skrabb har fått.